Hej på er, ni hittar på Do It Yourself, Batsugara. Idag ska jag visa er hur man gör ett sånt här väldigt enkelt stearinljus till ett mycket snyggare stearinljus. Det ni behöver är ett sånt här enkelt stearinljus, ljussnöre och en sån här gullig porslinmugg. Första steget blir att koka upp vatten och lägga ert väldigt enkla stearinljus i det kokande vattnet så att stearinet smälter. Efter det ska ni knyta snöret på en tandpetare så att den liksom håller sig precis över ytan. Och jag är väldigt sen med den här processen, så var inte det. Ha det här förberett innan ni kokar upp stearinet. Som ni säkert ser här så håller mitt stearin på att stelna. Så jag kommer behöva få koka upp stearinet igen, men det gör absolut ingenting. Sen är det bara att fortsätta hälla ner tills ni har fyllt hela era mugg och smält all stearin. Så där blev mitt resultat. Nu ska jag bara låta den stelna. Medan ni kokar och när ni tar i all stearin, var väldigt försiktiga för det är väldigt, väldigt varmt. Och det blev resultatet. Nu har jag ett doftljus som är mycket snyggare. Hoppas ni tyckte om dagens avsnitt av DIY med Batsugara. Glöm inte att kommentera, att följa och att gilla det här klippet. Ha det bäst!